Jag vill börja med att säga tack så mycket för alla er som röstade. Det var väldigt jämnt mellan Liverpool och Chelsea. Men tyvärr så var det Chelsea som... Eller vadå tyvärr? Men tyvärr mellan Chelsea och Liverpool så kom Chelsea alltså överst. Det hade, jag tror, 6 röster mer när jag kollade in senast. Så ja, då är det bara att acceptera för Chelsea. Om jag ska vara helt ärlig, hade jag fått själv välja hade jag nog gått till Liverpool. Bara för att de inte har Luis Suarez. Så jag hade nog säkert fått starta. Jag tror inte de har en anfallare, en bra anfallare där än. Det här är alltså vad managern vill att jag ska klara av. Vilket är väldigt lite. Bara 6,0 match rating, 6 mål. Denna säsongen? Va? Alltså det är helt sjukt. 5 assist bara och 10% mål till... Nej, shot to goal conversion. Jag vet inte hur jag översätter det där. Ja, det är helt konstigt. Men jag tänkte som vanligt gå in och kolla hur laget ser ut. Här har vi det. Vi har Courtois i mål. Och sen lite backa, defensiva mittfältare. Okej. Okay. Ja, center forward Banega, 83 overall. Han kan vara en konkurrent för mig. 83 overall, 28 år. Det är okej. Okay. Lite segt. Ramirez är här, Moses är här. Shirley. Han är här, Oscar är här. 86 overall är han. Han är 24 år. Demba Ba. Alltså kolla in det här, det är massa strikers här. Och sen Kevin De Bruyne, 86 overall. Och sen Lukaku. Oj, oj. Och sen Mandzukic. Alltså det här är över nu. Det är, och sen Peter Cech som reserv. Och sen jag också. Wow. Det är det här jag menade. Det är därför jag hade, om jag hade själv fått välja hade jag gått till Liverpool. Jag tror inte de har, åh, de har varann här. Nice, och han är 86 overall. Så jag hade själv gått till Liverpool. Men det är ni som väljer. Och ja, jag bara så gott jag kan. Här har vi Hazard, 88. Och det var typ det. Massa anfallare i Chelsea. Och där kan ni se. Han har på de här 4 matcherna så förväntar han sig att jag ska sluta på 9,0 i match rating. 9, inte 9, förlåt, 1 mål och 16% från skott till mål procent. Det är väldigt höga krav, men det är det som gäller, speciellt när det är så många anfallare. Här har vi Christian, ska ändra honom till hans klassiska nummer 11. Här kan ni se att jag blir uttagen, det är bara en vänskapsmatch, så jag tror managern vill testa ut mig. Och jag får spela i anfallspositionen, som ni ser här. Så vi kommer spela mot Lille i den här vänskapsmatchen i World Stadium. Så, det är lite nervöst nu. Man måste verkligen bevisa sig själv. Jag är 79 overall. Det finns alla strikers som är med. Alla anfallare som är i Chelsea är bättre än mig. Så jag vet inte varför ens Chelsea ville ha mig. Det är det jag tycker de borde fixa lite på FIFA. Att ett lag som behöver anfallare lägger bud på en anfallare. Annars det är inte logiskt liksom. Och ja, här kan vi se. Nej, inte laguppställningen för Lille. Det vill vi inte se. Här har vi alltså Chelseas laguppställning. Det är 4-2-3-1. Min favoritposition, formation. När jag spelar på Ultimate Team eller vanlig Seasons. Det är den bästa tycker jag. Vi har De Bruyne bakom mig. Vi får se hur det går. Inlägg kommer in från Lille. Fin nedtagning. Kalou är offside. Han sätter stolpe in annars. Men ja, det var... Va? Är det offside? Nej, jag vet inte. Han andra kanske var offside. Åh, där kommer brytningen. Kom igen. Oj, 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 Christian, du måste sätta den här. Sätt den då. Varför sköt han så konstigt? Jag ska se på det här. Han sköt riktigt konstigt. Åh, kom igen, det var min chans. Christian stark där. Moses är fri. Moses! Skott! Nej! Varför tog vi inte min spelare in mot bollen? Åh, det kunde vara ett fint spel där mellan Christian och Moses. Varför säger Moses? Om jag pratar svenska borde det vara Moses. Åh, det borde ha Ramirez. Vem du menar? Kom igen! Vänster skott! Ah, kom igen Christian! Farlig anfallare. Visa att du är bättre än Diego Costa. Diego Costa är helt sjuk. Kollar ni på honom eller? I Premier League. Helt CP-störd. Han och Fabregas. Wow. Det är så fint. Det är så fint. Synd.
Christian är farlig här i Chelsea. Han får bra bollar. En hörna. En hörna. En hörna. En hörna till Christian. Han vinner aldrig hörnor. Skott! Åh, oh, jag sätter den! Jag visste inte att den skulle in. Varför hoppar du till målvakten? Christian mål för Chelsea. Nice! Jag dribblade bort han andra. Jag stod still, flyttade mig och så sköt. Ja, men målvakten stod helt stilla. Jag fattar inte. Här så stod jag still och sen så rörde jag på mig. Han gjorde ingenting. Och målvakten typ... Nej, jag vet inte. Jag trodde inte det skulle in. Men ja, 1-0. Nu kommer Lille här. Han kommer ett inlägg, det gör det. Nickas bort. Kom igen. Åh nej, inte bra. Jag sa passa mig. Han hittar honom framför mål. Han hittar honom bara så där framför mål. Så himla segt Chelsea-försvar. Kom igen nu. Ni har helt sjukt mittfält och anfall, men det där, där försvaret var inte bra. Vad gör ni? Så ja. Fin boll från Hazard! Rullande! Aj, straff då man! Piss också! Kom igen Oskar! Åh, varför är det så svårt? Hörna! Den apan! Han vill inte ge mig en hörna! Kom igen Moses, till mig! Så fin boll! Okej, vad ska jag göra här? Vi choppar här! Vi lägger till Hazard! Hazard! Åh, oh, vilken fin glidtackling han gjorde! Åh, oh, Hazard passar mig! Finess! Fin! Skämmig finess! Vi ska inte se på det där igen. Men ja, ja. 1-1 blev det. Christian gjorde i alla fall sitt första mål i Chelsea. För Chelsea. Whatever. Vem är det som målvakt? Det är inte Courtois. Det är någon reserv. Det är inte så konstigt. Där har ni det alltså. Ett mål och 6,5 i matchrating. Vi måste få lite till, lite högre matchrating så att managern börjar starta mig, för att det är väldigt hård konkurrens här i Chelsea. Och ni vet själv, Mourinho är helt galen alltså. Vill visa att vi har i kalendern här Parma i nästa match. Och sen så möter vi Manchester United i någon cupfinal eller någonting. Och sen så börjar ju Barclays Premier League. Men ja, in mot matchen mot Parma då. Tänkte visa er också mina stats innan vi hoppar in i matchen mot Parma. Och så här ser de ut när jag är här i Chelsea. Ganska snabb är min gubbe. 82 acceleration och 85 i sprint speed. Har bra uthållighet och såna här. Väldigt smidig och så är min spelare. Sen har jag attacking position på 85 och vision på 81. Ganska bra, jag ser väldigt mycket. Får mycket, vad heter, assist och passningar och så här. Lyckade. Och sen har vi bollkontroll, riktigt bra. Och dribbling också, men inte finishing. Den ligger bara på 76 tyvärr. Så ser det ut. Och sen har vi lite shot power och sånt här. De är inte så starka. De är lite average, alltså normalt. Inget speciellt med det liksom. Så jag hoppas att det blir bättre snart. Och som ni ser här, jag tror ni känner till det, att Christian har bara en stjärnig vänsterfot, vilket är riktigt dåligt. Skill move ligger på 4 stjärnor och jag är bara 21 år gammal tyvärr. Så har vi inte hunnit komma så långt i serien, eller ja, i serien exakt, att vi kan gå upp i åldern. Och så är det. I den här vänskapsmatchen mot Parma också så väljer managern alltså att starta mig i anfallspositionen. Han vill säkert testa och se hur bra jag egentligen är. Och sen så förhoppningsvis kommer vi kunna spela för Chelsea i anfallspositionen, för annars blir det jobbigt. Vi kommer säkert få sitta mycket på bänken om vi inte gör mål eller spelar som höger mitt. Precis som i Dortmund. Så det kommer säkert bli så. Så förhoppningsvis kan man imponera lite på tränaren. Kom igen Christian. Så snyggt. Längst ut. Oj oj oj. Inlägg till Christian. Synd. Åh, så fin pass. Så fin pass. Kom igen. Vad hände? Bror. Gör något med bollen. Du går ju rätt in i försvararna. Så ja. Men ta emot bollen mannen. Är det så svårt? Det är inte så svårt. Ja, där. Fin boll. Sverige där. Kevin. De Bruyne. De Bruyne. De Bruyne. Aj. Aj med den. Ah, det kommer inte till honom.
Men varför tar han där killen inte en touch? Han kan inte ta en touch. Det är helt otroligt. Nej, ja, bra till han. Åh, så fint! Kom igen, De Bruyne! Fint, De Bruyne! Synd bara. Kom igen, vilka passningar de hittar. Ja, det här ser inte bra ut. Det är för öppet, för öppet. Som tur är såg de inga löpningar där. Men de passar riktigt farligt här. Riktigt farligt. Åh, grejt, Arklinen kom precis. Sista sekunden. Du får inte bli EA. Men det ser ut så. De är på kanten. Inlägg kommer in. Försvarare! Och målvakt gör någonting, mannen. Varför? Åh, Mourinho sätter in reservmålvakter. De hoppar inte. De är inte ens målvakter. De är, vad heter det? Basketspelare typ. Jag vet inte vad de är. Där har vi en. Moses! Skott, Christian! Varför? Varför? Mitt första skott på mål och den flyger över så högt. Tog inte ens i så hårt. Det är något fel på mina skor, tror jag. Oh my days, EA. Ni kan inte låta Biabiani få den sådär. Och en 360 rullar den. Passar den till sin kompis. Och det blir blockad där av någon Chelsea-försvarare. Och de får en hörna. Parma. Kommer in här. Nickas in. Blackman. Han heter Blackman. Vad är det för rasistisk spel, EA? Nu ska jag en löpning här. Bra, Hazard. Kom med här. Kom med här, Hazard. Den kommer till dig. Kom igen, Hazard. Skott. Hazard. Yes. Får en assist nu alltså. Whee! Bra jobbat, Hazard. Jag och Hazard spelar riktigt bra tillsammans. Han passar mig, jag passar honom. Duktig han är. Mycket bra. Hazard! Hazard! Yes! Ska choppa in den här. Chop! Ah, varför gjorde jag det? Oh, jag tänker för mycket på min högerfot. Jag borde dra på mig vänster. Fegis ser jag. Nej! Jag vill inte bli EA nu. Jag pallade. Kolla! Så mycket EA! Bra! Alltså, jag vill inte säga att han heter Blackman. Så himla jobbigt. Tänk om jag känner honom i stan och så vill jag ropa på honom och så säger jag Blackman. Vad kommer folk tro om mig då? De bara, är rasist. Va? Han heter ju så. Hörna alltså. Parma, 85 minuten hörna. Nickas in. Blackman tar den. Christian. Kom igen, Christian. Christian! Ingen ska fånga dig. Ingen ska fånga dig. Du är så himla snabb. Vi drar på en höger. En höger. Och blir så himla hårt igen. Är det för att han drar mig? För jag fattar inte varför det är så hårt. Att den flyger så högt upp. Makes no sense. Nej, han måste offside. Snälla säg att han offside. Snälla säg. Åh, bra. Bra räddning. Där har vi det. 1-0 för Chelsea. Hazard enda målet. Och det är positivt från de här två vänskapsmatcherna. Så enligt statistiken så säger det, spelar ni Christian så vinner Chelsea. Så förhoppningsvis så fattar EA det här. För att MyPlayer måste fixas till lite. Om ni frågar mig, enligt mig. Och där har ni det. Jag fick alltså en assist som det Hazard gjorde mål på. Och 6,7 alltså i matchrating kom jag härifrån med. Och sen hade jag ett par konstiga skott som jag vet inte varför. De var riktigt hårda, de flög över mål. Så det var riktigt konstigt. Men inte, vad ska man göra? Och det var det för den här episoden. Den kanske blir lite kort, jag vet inte. Eller lång. Men det är bara för att vi hade lite snack i början om transfer och det här. Att vi accepterar Chelsea och bla bla bla. Massa sånt. Så det är därför, bara två matcher. Men i nästa episod alltså kommer vi spela mot Manchester United. Förhoppningsvis så tar managern ut mig på den matchen. Det vet jag inte än. Och jag tänker inte spoila till någon. Och jag tänker inte spoila för mig själv heller. Och också jag skulle bara säga tack så mycket för att ni röstar och ni kommenterar. Jag läser alla era kommentarer, det vet ni. Jag tycker det är jättekul att svara på era kommentarer och ha lite diskussion med er. Och ja, så är det. Och då syns vi alltså i nästa episod. Förhoppningsvis spelar vi i cupfinalen mot Manchester United. Ha det gött! In a world where survival is the only rule. And feelings have no place. Where winning is everything, and weakness is fatal. How much difference can one person make? That depends on the
person.